benen av på helvete, kör. Vi har varit i Gröndal, kört första SM-tävlingen, första riktiga testet på bilen. Gick som skit igår. Allting har bara lira idag. Grabbarna har bara kämpat som svin. Jag har försökt köra så hårt jag kan. Jävligt hårt körning. Slutar med en tredje plats. Jim Olofsson! Tackar. Granlund detta. Kim Fors tvåa. Sjuka runder av alla idag. Sjukt peppad att gå vidare mot hålen nu som vi nästa. Så nu jävlar har vi momentet med oss. Hoppas att det räcker. Schysst. Ha det! Lass!